färdlagad mat några timmar senare. Ja, det ska det kunna vara. Hade du, är det något som säger, hur mycket billigare procent måste det vara för att köpa den här maten? Som halva priset. Det vore ganska rimligt. Ganska rimligt. Hade du gått mer än 1 kilometer för att hämta upp den här maten? Eller vad hade gränsen gått till? Ja, något sånt. Typ. Där. Nej. Det är okej. Hade den gått 3 kilometer? Nej. Nej.